jag ska ta medicin som min läkare sagt att jag måste ta, du kan inte ge mig något annat! Hej, farmacept här. Låt mig förklara varför vi alltid erbjuder en annan tillverkare. När läkaren vill förskriva en medicin för dig, låt oss säga Omeprazol, då går det till så här. Han skriver in i systemet, Omeprazol 40 milligram. Sen får han upp en lista på 13 olika märken. Då stänger han sina ögon, han väljer en av dem. Och det är för att det har absolut ingen betydelse vilken av dem han väljer. För att till skillnad från Cola Zero och Pepsi Max, medicin går genom bioekvivalensstudier. Där de ser till att det innehåller samma substans, det har samma mängd, det löser sig lika fort och det når blodet lika fort. Sen kommer du till mig på apoteket där jag har en skyldighet att alltid erbjuda dig märket som har bäst pris. Du får absolut ändå välja den som läkaren har förskrivit, men då måste du betala skillnaden. Det kan hända att apoteket inte har det hemma på grund av kott hållbarhet och liten efterfråga.